växa och vara så dåliga. En. Yay! Jag känner att det är på gång nu kanske. Jag är lite psykig med mig själv. En nalle! Ta en gul så här silikongrej. Varför bestämmer du vilken färg jag ska ta? Ja, du varför ligger ni så snett? Det är honom. Alltså, min tur är helt fantastisk. Nu då, säger nej, nästa. Du vet att om jag klarar det, det är din tur. Jag vet. Och då kommer du slå 10. Just det. Ja, du. Nej. Anytime now. Du fuskar. Eller hur? Jag lovar, ni håller den där så och bara lägger ut den. Alltså, jag lyckas få två ändå. Hur? Det går inte. Ah!